Hej och välkomna till dagens seminarium Demokratiutveckling genom tjänstedesign. Ett seminarium då som Skellefteå kommun arrangerar tillsammans då med SVID. Hjärtligt välkomna. Kristina Sundin Jonsson heter jag och är kommunchef för Skellefteå kommun. Och just det här seminariet ser jag extra fram emot, för det här tänker jag lite framtid. Som kommun har vi två uppdrag. Dels att leverera så god service som möjligt till våra medborgare. Ett fantastiskt vackert och fint uppdrag. Men sen är vi också demokratiaktör. Och här blåser ju förändringens vindar på många olika sätt. Både när det gäller tjänster som vi ska leverera, på vilket sätt de ska leverera. Jag sitter själv i CESAM vid SKL. Vi gjorde ett besök i Köpenhamn under maj månad. Ett land där de har kommit kanske mer när det gäller e-tjänster och hur man har utvecklat det här typen av tjänster mot medborgarna. Så att vi, men Sverige, är på gång på olika sätt. Och Skellefteå kommun är på gång. Där vi sätter medborgarna i fokus och börjat den här stora resan med kundperspektivet. Och det är det vi ska berätta lite om idag. Så varmt, varmt välkomna. Och med det så ska jag vilja överlämna ordet till vår konferencier för dagen. Du får presentera dig. Tack så mycket. Ja, tack Kristina. Sara Modig heter jag, är företagare i ett eget företag, associerad med ett företag som heter Innovation Unit Scandinavia, som jobbar med tjänstedesign och utveckling av offentliga verksamheter. Jag har en bakgrund i innovationspolitiken. Jag har varit stolt tjänsteman i allmänhetens tjänst på nationell nivå och jobbat mycket med innovation, som sagt var. Och innovation som har blivit allt mer en fråga för även offentlig verksamhet. Och det är lite grann av det vi ska prata om idag. Innovation i hur vi kan kommunicera och samskapa med medborgarna. Demokrati och tjänstedesign handlar ju ytterst om oss människor. Och jag vill börja med oss människor som sitter här i rummet. Jag säger välkommen också till er som följer via webben. Men nu ska vi göra en liten övning som involverar oss aktivt här i rummet. Jag skulle vilja att ni hälsar på varandra lite kort på grannen och säger någonting ytterst kort om förväntningarna som ni har på det här seminariet. Tusen tack! Nu har ni knappt hunnit säga era namn, lite grann vad ni gör i Almedalen och så vidare. Är det någon som har kommit fram till några förväntningar? Några som skulle vilja dela med sig någonting av sina seminariet? Pratade ni om någonting särskilt som ni vill ha ut? Vad vi vill ha ut, det kommer vi inte till. Vi kommer inte till det. Vi går vidare. För jag är i alla fall övertygad om att ni har förväntningar på att få höra om vad tjänstedesign är, hur det kan bidra till demokratiutveckling och vad man gör i Skellefteå med det. Hur många kommer hit med en ingång från e-förvaltningsområdet? Sådär, lite. Hur många kommer hit med en ingång ifrån tjänstedesignsområdet? Det är några stycken. Hur många kommer hit med en ingång från Skellefteå och Västerbotten? Några stycken. Och hur många kommer hit med en ingång från offentlig förvaltning? Spännande. Allt som har liv växer och utvecklas. Så stod det i förordet till en bok som har präglat en stor del av mina första år i livet. Och de här orden, de fastnade hos mig. Allt som har liv växer och utvecklas. Och jag tror att det gäller i vår demokrati och vårt samhälle i högsta drag idag. Vi ser titt som tätt i media rubriker om att demokratin är hotad och valdeltagandet sjunker och unga, de rubriker för ett par år sedan sa att var fjärde ung person såg hellre en stark diktator, en stark ledare, än ett demokratiskt styrelsesätt. Partiernas medlemsmatriklar blir allt tunnare. Och är det så att vi bevittnar demokratins dödsryckningar? Jag tror inte det.
Jag tror att demokratin är i en enormt stark och dynamisk utvecklingsprocess just nu. Den växer och utvecklas. Sverige och svenskarna har ett stort samhällsintresse, inte minst dagens unga. Men vi väljer andra sätt och vi har andra förväntningar på vårt engagemang. Och vi väljer andra arenor, inte minst digitala arenor. Och en del pekar också på att vårt samhällskontrakt, vår syn som medborgare på samhällskontraktet, alltså balansen mellan de rättigheter och skyldigheter som staten, som kommunen, som landstinget och vi medborgare har emot varandra, håller på att förändras. Och det här ställer ju då den offentliga förvaltningen inför vissa utmaningar. Och allt fler griper sig an det här på olika sätt. Man utvecklar nya gränssnitt, man utvecklar nya arbetssätt och metoder. Och det är det vi ska få höra här om idag. Marie Larsson, du ska få berätta om arbetet som ni har gjort i Skellefteå kommun med det här. Du är avdelningschef på avdelningen för kvalitet och förnyelse. Jättespännande uppdrag. Viktigt uppdrag. Ursäkta mig. Leif Renström, du är vd för tjänstedesignföretaget Hello Future. Och ni har samarbetat tätt med Skellefteå i den här utvecklingen. Bland annat genom att utveckla en app som faktiskt har vunnit Guldlänken 2013. Det är en stor bedrift. Magnus Rudehäll ska berätta om det här perspektivet och det här ifrån Region Västerbottens perspektiv. Du är IT-strateg där och samlar kommuner och regionens ansträngningar för att ta del av lärdomar som Skellefteå har gjort och föra det vidare. Anna Kelly är expert på e-förvaltning med många års erfarenhet och nätverk i de här frågorna från PwC. Hon ska dela med sig av sina synpunkter. Men den som ska få börja det här, det är Eva-Karin Anderman som är programchef på SVID, Stiftelsen Svensk Industridesign. Och hon ska ge oss något så exklusivt som en crash course i vad tjänster, tjänstedesign har att göra med demokrati. Varsågod Eva-Karin. Hej allihopa och vad kul att det inte är så många som jag känner igen. Hur många känner sig bekväma med att beskriva tjänster? CTF Karlstad, är det Sola i Karlstad? Är det den ni har på er? I Karlstad har man koll på det här med tjänster. Jag har jobbat med tjänsteutveckling i många år och fick ofta frågan, det här med tjänster, det är så himla svårt. Vad är det egentligen? Och jag tycker att tjänster är väldigt självklart. Det är någonting som vi alla använder hela tiden och det är direkt. Och de som är viktiga i det här med tjänster, det är de som levererar tjänsterna och det är de som använder tjänsterna. Om ni får tänka på en tjänst som har förändrat era liv, vad skulle ni tänka på då? Är det någon som kommer på något direkt? Elisabeth? Förskola. Ja. En väldigt fin tjänst och en väldigt viktig tjänst för många människor. Någon annan tjänst? Bygglov. Mm. Någon privat tjänst som har förändrat era liv? Ja. Matkassar. Precis. Det här när tjänster fungerar och är bra designade, då kan det förändra livet för människor. För mig var det SVT Play som jag skulle säga om någon frågade mig. För jag har en dotter som är 2,5 år och hon tittar inte gärna på TV när Bolibompa är, utan hon tittar på TV när hon vill. Och SVT Play är så fantastiskt för att man kan sätta på barnprogrammen när hon vaknar tidigt på morgonen och så får man slumra lite till själv. Det här är ju ingen ny tjänst, tekniken fanns ju. Men genom tjänstedesign så utvecklade man en plattform som var användbar. Och det är lite det som jag tänker prata om idag. Tjänster och hur vi involverar människor i utvecklingen av de tjänsterna. Jag ska berätta lite kort om SVID och vad vi är för några. Vi är en stiftelse som jobbar med att sprida kunskap om design som utvecklingskraft i samhället. Många kanske tänker på design som snygga saker eller röda lackade termosar. Design brukar vi beskriva som en kreativ arbetsprocess med framtidens användare i fokus. Ska man då inte fundera också på användarna man har idag? Självklart. Men genom att förstå vilka behov som framtidens användare har, inte fråga
vad man vill ha, utan att förstå behov som vi inte känner till, som vi själva inte kan uttrycka, så kan vi utveckla tjänster och samhällen som är mycket, mycket bättre än det vi har idag. Vi jobbar med två program. Det ena är design och hälsa och det ena är design och destination. Och när vi pratar om design och hälsa så handlar det om att jobba med designprocessen för att utveckla sjukvården, hälsoområdet. De senaste 20 åren så har det skett en revolution där man pratar om patienten i centrum. Om man ska sätta patienten i centrum så måste man också ha metoder för att sätta patienten i centrum. Och då är design en sån metod. Vi pratar också om design och destination. Hur man utvecklar attraktiva platser, händelser som människor vill bo, leva eller besöka. För mig kan en destination vara en arbetsplats som attraherar kompetenta medarbetare som är delaktiga att leverera tjänster som är det vi behöver. Det här är ett inte helt kanske självklart sätt att prata om design. Det kan vara nytt för många och det är intressant. Jag vet inte riktigt vad ni tänker på när ni tänker på design. Men det här, att prata om design och hälsa och människor som får och ger vård och hur vi kan utveckla processerna kring det. Det här är ett projekt. Är det någon som känner igen den här bilden, som har sett det här? Det är ett projekt som heter Refugee Housing. Det är ett samarbete mellan UNHCR och IKEA Foundation när man jobbar med att utveckla boenden för människor på flykt. Man prototypar fram hållbara och sanitära boenden för människor. Men det här är också design. Formgivning. Design är ett begrepp som växer hela tiden. Precis som det som Sara sa, när saker utvecklas. På 50-talet så pratade vi mycket om att nationens intresse främjades som vi jobbade med design. Och på 60-talet så pratade vi om industrin som började jobba med industridesign. På 70-talet pratade vi om ergonomi och användare. På 80-talet om design management och på 90-talet om innovation. Och idag så pratar vi om samskapande. Och det är det som det handlar om när vi ska prata om demokrati idag. Design som en metod för att öka demokratin, eller stärka demokratin. Jag tänkte börja med att visa en film som vi har tagit fram inom ramen för vårt första program som är då design och hälsa. Och en av de största utmaningarna som vi har märkt är att när människor börjar jobba med design inom områden som till exempel sjukvården eller offentlig förvaltning, så är det så här att man kommer hem och så har man själv varit med om någonting och så bara, ja, nu kör vi. Men hur förklarar jag för mina kollegor? För oftast så befinner man sig i strukturer som kanske inte tillåter att man jobbar designdrivet. Och då frågade vi de som vi har kontakt med i det här nätverket som handlar om tjänstedesign och hälsa. Vad är det som skulle hjälpa er? Och då sa de, en film. En film som vi kan använda för att berätta vad det här faktiskt innebär. Så jag tänkte visa den. Och den är 8 minuter lång, så fortsätter jag sen. Nej. I dagens samhälle ökar vårt behov av vård, omsorg och socialtjänst. Och det kostar pengar och resurser. Beräkningar visar att vi inte kommer att ha råd att bedriva vården och omsorgen som vi gör idag. Hur ska vi få ihop den här ekvationen? Jag tror det är jätteviktigt att personer som kommer till en myndighet eller en liknande verksamhet får möjlighet att vara med och påverka. Vårdpersonalen vet ju självklart bäst. Alltså, vad säger forskningen? Hur är det i allmänhet? Men vi blir ju ändå experter på vårt barn. Det måste vi bli. Vi har inget alternativ då. Jag tror att vi, patienter och brukare, har en roll att spela i den positiva utvecklingen av vården och socialtjänsten.
Vi har arbetat mycket inom vård och omsorg med att minska kostnader och minska skador på olika sätt. Men det är nog de senaste åren när vi börjar förstå möjligheten att använda gruppen patienter närstående för att utveckla tjänst, och det blir riktigt roligt och vi får en ny dimension. Tjänstedesign ger oss verktyg där vi genom samverkan med patienter och brukare redan från början kan utföra tjänster så att de som använder tjänsterna får precis vad de behöver på ett sätt som de förstår och kan använda. Ja, som tjänstedesigner vill man förbättra vardagen för människor, att göra deras vardag bättre, göra livet lättare. Vi säger många gånger att det är användarna egentligen som är de experterna. Att det är oftast de som har helhetsupplevelsen av en tjänst. Att de har gått igenom hela den resan. Fokus i processen är att ta reda på vad som är de verkliga behoven hos de som ska använda en tjänst inom hälso- och sjukvård, omsorg eller socialtjänst. De som ska använda tjänsten är sedan delaktiga i den kreativa processen att ta fram och testa nya lösningar. I alla sammanhang där kommuner och landsting möter människor som är behovet av kanske hemtjänst, sjukvård i hemmet, stöd i form av någon behandling som man gör i sjukvården, så kan man använda tjänstedesign för att utveckla den här tjänsten. På Ungdomstorget i Umeå, där man jobbar med arbetslösa ungdomar, tog de in en tjänstedesigner för att förstå ungdomarnas upplevelse. När vi mötte servicedesignerna, då visste vi ju inte vad det var för någonting. Det var ju för oss någonting helt nytt. Och det vi då såg och som vi upplevde är ju att man hade ett annat sätt att bemöta de frågor vi jobbar med. Och framförallt att bemöta ungdomarna på ett annat sätt när man frågar dem också. När vi jobbade med Ungdomstorget gjorde vi först intervjuer med ungdomarna. Och sedan bjöd vi också in ungdomarna att i en workshop kreera nya idéer på de utmaningar som vi hade hittat, saker som inte fungerade kanske så bra som de borde. Den stora nyttan vi har haft det var att man jobbar på ett annat sätt och man kunde beskriva saker på ett annat sätt. Och det var en stor nytta för oss, just för att få beslutsunderlag för våra beslutsfattare helt enkelt att driva den här verksamheten vidare och utveckla den. Det känns verkligen som att ja, men det här är vad våra målgrupper, våra ungdomar själva har sagt och vad de tycker. Det visar på något sätt att man är mån om den verksamhet man har och att man faktiskt bryr sig om de som kommer hit. Med hjälp av tjänstedesign får vi kunskap om hur vi kan fokusera på det som är viktigt och skapar värde. Andreas Hagers dotter har den ovanliga och tuffa sjukdomen cystisk fibros och han har ett stort engagemang i tjänstedesign. Är ditt barn sjukt, då stannar världen. De saker som verkligen är viktiga, som verkligen gör skillnad, de vill jag framföra till vården. Och idag finns det väldigt begränsade sådana möjligheter. Och där tror jag att service design kan spela en roll. Jag tror att med ett sådant metodiskt strukturerat sätt att jobba så finns det otroliga möjligheter att göra bra saker tillsammans. Hans Karlsson från SKL har själv testat att göra en så kallad patientresa där man som frisk kan få uppleva hur det är att vara patient. Fast jag har själv jobbat i vården och jag är igenkänd när jag kommer som patient, så upplever jag ändå saker som gör mig ganska omtumlad. Osäkerhetskänslan, de kanske inte vet vem jag är, jag måste berätta mitt personnummer och vem jag träffar. Jag försöker knyta an till en person, kanske i ambulansen, men den träffar jag inte mer. Jag träffar många, många människor. Och till slut är det bara jag och den här droppåsen som vet min historia. Man räknas inte med, man blir förflyttad mellan olika sängar och bårar. Man får inte fråga om, kan du hjälpa till själv? Så man blir ett objekt. FoU Västerbotten är i uppstarten av ett nytt förbättringsprojekt där man vill stärka brukarmedverkan inom funktionshinderområdet. Vi jobbar väldigt mycket med bilder, med att fotografera och att vara tillsammans med brukarna i deras dagliga verksamhet. Och provar och ser efter om vi kan göra förändringar tillsammans med brukarna som de själva är med och föreslår. Sen behöver brukaren hjälp och redskap för att kanske kunna formulera sig eller beskriva vad man vill göra
Där kan vi tillsammans med då tjänstedesign hjälpa till att forma en modell som kan passa för en verksamhet och som man sedan kan jobba vidare med och utveckla. På Skaraborgs sjukhus har man använt tjänstedesign i förbättringsarbeten, bland annat kring vård av barn med diabetes. Ska du trycka i tissen kanske? Man är väldigt utsatt som patient och hamnar lätt i underläge. Genom att bjuda in patienter och närstående i vårt förbättringsarbete så tror jag också att vi kommer att påverka maktstrukturerna som finns i förhållandet mellan patient och vårdpersonal på ett positivt sätt. Trycker du på knappen? Ja, det är ju väldigt ögonöppnande. Det är många saker som vi tror att patienten behöver. Men det är ingen som kan berätta oss bättre än patienten själv egentligen. Och det är klart att när det blir en negativ feedback så är det klart att det kan bli lite tufft. Men det är ju så det fungerar. Allt är inte toppen jämt i livet utan man måste få kritik också. Ja, just det. För de är inte föräldrar trots allt till barn med diabetes. Alltså det kvittar hur man är, hur engagerad och hur empatisk man är, en är som vårdpersonal tror jag. Så är det ändå svårt att helt till 100% förstå situationen hos den patienten eller de anhöriga då. Vi tror att våra resurser i välfärden kommer räcka längre om de satsas på det som är viktigast för den som tjänsten är till för. Och vem vill inte ha nöjdare personal, brukare och patienter? Och det är först när du upptäcker att aha, det finns människor som kan något mer om det här. Det finns människor som hjälper mig att utveckla mitt arbetssätt genom att inkludera en brukare. Då blir det riktigt kul. Då får man en sorts känsla av lycka att ja, det var något grepp här som inte vi hade sett tidigare som fanns när vi tillförde tjänstedesignkunskap. Patienten blir mer delaktig, inte bara i sin egen vård och behandling men också i att förbättra hela systemet. Systemen kommer att bli så mycket mer effektiva och framförallt för mig, min dotter kommer att må bättre. Det är jätteviktigt att man kommer till något ställe där de bryr sig om en. Så det leder till större nytta för både den som ska ha tjänsten och större tillfredsställelse för den som levererar tjänsten. Vi vet att vi står inför stora utmaningar framöver. Men tillsammans och med tjänstedesign till vår hjälp kan vi skapa lösningar för att möta framtidens behov. För att öppna min presentation igen. Ja, vad tänker ni när ni ser den där filmen? Är det så här man brukar prata om utveckling och innovation och framtidsspaning? Där ni jobbar. Vad bra. Ja. Robert Hecht heter jag. Post- och telestyrelsen jobbar jag för. Ja. Så vi jobbar med tillgänglighet, användbarhet inom informations- och kommunikationsteknologi. Så det jag tyckte var jättespännande att höra nu, det var att man faktiskt har gjort användartester tidigt på ungdomar, sa man. Och jag funderar bara snabbt så här, vad hade man med någon person med dyslexi, någon som var blind, någon som hade lite problem med finmotoriken och så vidare för att få en väldigt bred användaraspekt och demokratiaspekt. Mm. Bra fråga. Och just PTS vet jag kör innovationstävlingar och utvecklar. Jag vet att det är man via tjänstedesign utvecklar tillgänglighet och så. För att vi brukar kunna prata om designing for the extremes. Om man designar för dem som har svårast så är det också möjligt för dem som har lättast att komma åt information. Att nå den. Jag vet inte om ni såg en person i den här filmen som studerade den här mannen som gjorde patientresan. Och det är lite den här sista kopplingen till demokrati som jag tänkte jag skulle försöka få in. Och det handlar om vårt politiska system. Det var Göran Hägglund som stod och studerade när Hans var patient. Och det här skedde uppe på Experio Lab som finns i Karlstad. Och man utvecklar vården och hälsoområdet med design tillsammans med de som jobbar i vården varje dag. Och jag tänker så här att om man jobbar i det politiska systemet
så handlar det väldigt mycket om att förstå vilka effekter, att veta att den lösningen som vi presenterar är lösningen på det verkliga problemet. Och det är väl kanske där design kan göra den största skillnaden. Vi pratar ofta om lösningar. Behovet av att komma fram till lösningar. Design handlar jättemycket om att förstå vad som är det verkliga problemet. Lösningar finns det väldigt många av. Och det är